Hejsan, Fredrik Jensen här från Stockletter. Det du ser framför dig är OMX S30 8 minuters data. Du kanske såg den här videon igår och då var vi ungefär i denna regionen här när börsen hade öppnat och gjorde en prisprojicering var vi så om vi kunde hitta ett område där rörelsen skulle kunna ta slut. Vi fick då fram den här zonen 10.98 till 11.01. Hade även en högre målzon som spände mellan 11.07 till 11.09. Och den hade med 85 minuters data att göra och hela denna prisrörelsen här nerifrån och upp här. Frågan vi ställer oss, är det slut här eller kommer index fortsätta upp? Vi kan titta på en annan 8 minuters data här. Jag lagt på och slänger på lite vågor här. Det skulle kunna vara en våg 1. Vi ser att oscillatorn här nere faller ner under 0, vilket gör att detta kan mycket väl vara en våg 2. Sedan stiger den upp över 0. Har en topp här och har en topp här uppe. Skulle kunna vara en 3. Oscillatorn faller ner igen. Tappar minst 90% av toppvärdet. Den faller under 0 här, så det vet vi ganska säkert att den har gjort. Skulle kunna sätta en 4 där. Sedan stiger index igen sakta och oscillatorn stiger också här, men vi ser att det är en lägre topp. Men här är en högre topp. Skulle kunna sätta en 5. Och sedan har index fallit tillbaks. När man tittar på vågräkning i ett sånt här 8 minuters perspektiv så ska vi inte räkna med att alla reglerna uppfylls, utan vi får vara lite mellan tummen och pekfingret hur det fungerar. Det viktiga kommer vara att vi kan dra slutsatser eller sätta upp ett scenario hur vi ska agera. Om denna rörelsen är slut så är det rätt så vanligt att index faller ner här till 10.92 och sedan fortsätter upp, gör en ny rörelse. I detta fallet tror jag det dock inte. Vad vi ska bevaka här är 10.88. Faller index under 10.88 så är den kommer vi få en lite större nedgång än vad vi har vant oss vid de senaste veckorna. Ett alternativ vi skulle kunna tänka oss här som skulle se faktiskt snyggare ut om vi tittar på räkningar. Detta är en första, hela detta är en korrektionsvåg. Det är en A där, en B här och någon typ av C-våg hit. Då kan vi säga att index har passerat 3 här, men det är fortfarande 4 och med ungefär 2 punkter. Då kan vi räkna med att från denna nivån är ungefär 2 punkter, vilket för oss ner till 10.90. Så faller index ner mot 10.90 och sen rör sig upp, då misstänker jag starkt att vi kommer att se att index fortsätter upp till 11.07-11.09. Faller index under 10.88, då måste vi dra tillbaka fingrarna från köpknappen och fundera på att det kommer bli en lite större rekyl. Om det nu skulle bli en lite större korrektion än vad vi har räknat med, då pratar jag om följande nivåer. Det är 10.74 till 10.58 som är, utan att gå in på det, de rekylnivåerna som vi ska bevaka. Alltså 10.58, 10.74. Kan också bli någon nivå här mitt emellan. Tittar vi på marknaden som jag kallar bränsle. Brukar jag titta på McClellan Oscillator. Och det är den kurvan du ser här nere. Vi kan se att ju mer högt upp vi har, desto mindre bränsle finns det. Alltså ju fler aktier har stigit. Vi kan se här att index har ju stigit och den ligger i den här övernivån. Och i alla fall haft mindre rekyler. Det är lite svårt att träffa en topp. Men bränslet är mer begränsat i alla fall. Hittar vi på den här översta linjen så är det när den pekar upp så säger den att vi ska vara köpare i rekyler. Och det talar den just nu om. Det här är ett vanligt, man kan säga en typ av momentum-oscillator. Där vi kan säga att hastigheten i rörelsen har liksom avtagit. Så det ser vi här den sidgående och faller tillbaks. Så bränslet är lite mer begränsat så det finns utrymme för index att falla tillbaks.
här tittar jag på spreaden mellan Nasdaq 100 och SP 500. Här ser vi att det är ett positivt förlopp. Men när den sticker iväg så här kraftigt som den har gjort, så ligger index oftast inför en rekyl. Men det säger köp på rekylen. Detta är dagsbaserat. Tittar vi veckobaserat så ska vi alltid ligga på köpsidan så fort den här blå linjen är över den röda linjen. Det är alltså ett förhållande mellan dem. Tittar vi bakåt kan vi säga att det har hållit oss ute bra ur marknaden och varit inne i marknaden och kunnat köpa när det har varit dåliga perioder. Som till exempel här. Det var 2004. Så det är ju som sagt i veckobaserat. Tittar vi på volatilitetsindexet i USA, VIX, så ser vi att VIXen ligger stadigt still. Skulle den falla tillbaka till någonting så är det mer ner mot 15-nivån. Jag drar upp lite här. Men när det har sett ut så här tidigare, att vi ser ingen direkt index. SP5 har stigit, men volatiliteten har liksom minskat och kommer här en stor rörelse på marknaden. Då skulle jag spå, så i detta läget så skulle jag säga att det sker neråt. Så har det sett ut tidigare när index har legat och tryckt på det här läget. Så att vi förväntar oss att det här kan mycket, mycket väl vara att vi ser en rekyl neråt. Dock inget skräckfallscenario, utan vi ska köpa på rekyl. De här röda prickarna du ser här, det är en typ av köpsignal som jag har, som jag förhoppningsvis och förmodligen kommer skriva om i bloggen en dag. En kortsiktig köpsignal, som du ser, så är det när börsen faller tillbaks så går den in och aktiveras. Den lyckas ju inte alltid, men den träffar väldigt bra. Om vi tittar bakåt så bara ser historiskt vad som har hänt. Tar min data slut. I alla fall just i denna uppsättningen jag har gjort här. Tack för att du lyssnade. Hej då.